I den här tredje och sista genomgången om evolutionen ska vi se vilka bevis det finns för att evolutionsteorin stämmer. Du kan läsa mer om detta i biologiboken på sidan 342-343. Fossil är förstenade avtryck av döda växter och djur. Men hur bildas dessa fossil? I sjöarnas och havens bottensediment begravs ständigt döda växter och djur. Efter miljontals år har djupt liggande sediment packats och förvandlats till sedimentära bergarter, till exempel kalksten. I dessa återfinns spår av de inlagrade växterna och djuren i form av förstenade avtryck som alltså kallas fossil. I ett kalkstensgolv kan du ofta se fossil av bläckfiskar och leddjur som levde för ungefär 500 miljoner år sedan. Det mesta vi vet om livets utveckling kommer från olika fynd av fossil. Fossilets ålder kan man bestämma genom att mäta den radioaktiva strålningen och hur djupt i berglagret det ligger. De äldsta fossilen av liv är så kallade stromatoliter som levde för 3,5 miljarder år sedan. Man hittar bara enkelt byggda organismer i de djupaste och äldsta berglagren. I yngre berg finns också fossil, men här också av mer komplicerat byggda växter och djur. Detta visar att växterna och djuren har genomgått en utveckling. Fossilen visar arternas långsamma förändring genom årmiljonerna. Och inga nya fossil har hittills talat emot evolutionsteorin genom att hamna på fel plats i historien. Om man plötsligt skulle hitta resten av ett däggdjur som levde innan det fanns dinosaurier, eller en fågel som flög runt på den tiden innan fiskarna utvecklats till landdjur, ja då skulle man börja undra hur det hela egentligen hänger ihop. Men det har aldrig hänt. Tvärtom, fynden passar väldigt väl in i evolutionsteorin och förstärker den hela tiden. Man har också hittat ett antal övergångsformer, så kallade felande länkar, som till exempel övergångsformen mellan fiskarna och de första fyrfota landdjuren. Fossilet av detta djur, som upptäcktes 2004 i Kanada, kallas för Tiktaalik och levde för 375 miljoner år sedan. Trots att man hittat över 100 000 fossila arter utgör dessa fynd endast en bråkdel av alla arter som har levt på jorden. Forskarna som studerar olika växt- och djurgruppers utveckling har bara tillgång till några få bitar i detta jättelika pussel. Evolutionen går långsamt utifrån vårt mänskliga perspektiv. Människor lever i regel kortare tid än 100 år och skaffar oftast sitt första barn när de är mellan 20 och 30 år. Under sin livstid hinner en människa därför bara studera högst 5 generationer. Men evolutionen kräver många, många generationers slumpmässiga förändringar för att det naturliga urvalet ska slå igenom och en art utvecklas. Vill man studera evolutionen närmare finns det därför andra organismer som är mer lämpliga. Insekter lever kortare tid och förändringarna går fortare hos dem. Därför använder man ofta bananflugor i forskningen. Hos bananflugor bildas det en ny generation på bara 2 veckor. Om man forskar på dem kan man se genetiska förändringar på några månader och stora förändringar på bara några år. Ett annat exempel på evolution mitt framför ögonen på oss är utvecklingen av bakterier som är resistenta mot läkemedel som antibiotika. Antibiotika skapar en extremt tuff miljö där bara några enstaka bakterier i varje generation kan klara sig. Men om de lyckas föra sina gener vidare så kan snart en motståndskraftig population uppstå. Den första kända superbakterien var stafylokocken, som hade stammar med resistens mot penicillin redan 1947, 4 år efter att man hade börjat använda det här läkemedlet i stor skala. Under 2008 lyckades den amerikanske biologen Richard Lenski se hur en helt ny egenskap uppstod hos E. coli-bakterier i laboratoriet. Efter cirka 31 500 generationer hade bakterierna i en av hans många odlingar lyckats lära sig leva på ett helt nytt näringsämne. Eftersom han sparat var 500 generation i frysen kunde han gå tillbaka i utvecklingen för att se om samma sak hände igen när han tinade upp dem och lät dem föröka sig. Det gjorde det om han backade till generation 10 000, men inte längre. Just där tycks alltså en mutation uppstått hos någon individ i just den skålen som kommer att slå igenom i hela populationen. Med tillräckligt mycket tid och antal individer kunde Lenski se hur evolutionen ser ut medan den pågår. Man kan se spår av evolutionen i djurens fosterutveckling. Människans foster utvecklas under 9 månader i mammans livmoder. De olika ryggradsdjurens foster är väldigt lika varandra i början av deras fosterutveckling. Som exempel kan nämnas att det unga människofostret har både gälbågar och svans. Gälbågarna är förmodligen en kvarleva från tiden då människans och de andra ryggradsdjurens förfäder levde som primitiva fisklika ryggradsdjur.
Hos fiskar utvecklas gälbågarna till gälar och hos oss människor till våra hösselben i örat. Svansen försvinner under fosterutvecklingen och vår storhjärna utvecklas allra sist i fosterlivet. Det är som att fostret gick igenom ryggradsdjurens evolution under sin egen utveckling till människa. Studerar man skelettbenen hos två olika ryggradsdjur, som till exempel en val och en kolibri, så ser man, trots att dessa djur är väldigt olika vad det gäller storlek, utseende och levnadssätt, att de är uppbyggda av samma skelettben. Den gemensamma grundplanen visar att ryggradsdjuren härstammar från samma stamform. Människor, katter, valar och fladdermus är alla däggdjur som använder sina framben på olika sätt. Människan använder frambenen för att lyfta och arbeta, katten för att stå och gå och springa, valen för att simma och fladdermusen för att flyga. Trots olikheterna är frambenen byggda enligt samma grundplan där samma skelettben ingår. Den gemensamma grundplanen visar att däggdjuren också härstammar från samma stamform. Under utvecklingen har frambenen anpassats till olika miljöer som djuren har kommit att leva i, därav skillnaderna i funktion och utseende. Evolutionen förändrar livet en bit i taget. Det innebär att det inte helt plötsligt kan uppstå helt nya strukturer, utan bara de celler, vävnader och organ som redan finns blir lite annorlunda. Och efter många generationers anpassning till miljön kan de bli mycket annorlunda. Fiskarnas gälar har blivit landdjurens öron och frambenen hos vissa dinosaurier är det som idag är fåglarnas vingar. Men alla organ förändras inte. De kanske bara tappar sin funktion och blir rester, så kallade rudiment. Evolutionen har ingen arkitekt och resultatet är inte alltid det mest fulländade. Valar var till exempel en gång landdjur och är nära släkt med flodhästarna. De har fortfarande bakben i form av små till synes oanvändbara skelettbitar i bakkroppen. Flera arter av mullvadar har små ögon bakom pälsen som de inte kan använda. Kivin, strutsen och många andra markbundna fåglar som inte kan flyga har trots allt vingar. Dessa rudiment blir kvar så länge det inte kostar något att behålla dem, så länge de är små och ur vägen och inte orsakar sjukdomar. I så fall finns inget tryck från det naturliga urvalet som kan driva evolutionen att helt ta bort dem. Vi människor har också våra rudiment, men kanske inte alltid där man tror. En gång sades de minsta tårna och lymfkörtlarna vara överblivna rester. Idag vet vi att de har viktiga funktioner. Människans öra har inte alls den rörlighet som återfinns hos exempelvis våra avlägsna apsläktingar, makakerna, men likväl har alla människor öronmuskler som du kan se på den vänstra övre bilden. Blindtarmsbehanget kanske inte heller är meningslöst. Det finns forskare som tror att de har fått en ny funktion som reservoar för viktiga tarmbakterier. De kan gömma sig i det maskformiga utrymmet för att snabbt fylla på förråden efter en maginfektion. Större enighet råder däremot om visdomständerna. De anses vara på väg ut ur våran utrustning eftersom de egentligen inte får plats i munnen längre. Och när håren reser sig på kroppen upplever vi också ett evolutionärt minne. Vi blir inte varmare av det och vi lyckas inte skrämma någon genom att bli större. Men kanske gåshuden har fått en ny funktion, nämligen att förstärka känslomässiga upplevelser. Under lång tid kunde forskare som studerade hur organismer var släkt med varandra bara studera likheter och skillnader i organismernas yttre utseende. Idag kan vi även undersöka likheter och skillnader i deras inre. Under de senaste årtiondena har vi till exempel lärt oss att jämföra olika organismers arvsanlag, DNA, och på så sätt avläsa hur nära släkt de är med varandra. Med hjälp av DNA kan vi se att allt liv är uppbyggt efter samma mall. Trots att alla arter är unika har de många gemensamma drag. Alla organismer består av celler som är uppbyggda av samma byggstenar och alla organismer har en arvsmassa som ärvs från föräldrar till avkomma. DNA är mycket likt mellan närbesläktade arter. Exempelvis är mer än 98% identiskt mellan människa och schimpans. Undersökningar av DNA visar också att hela 40% av människans gener är likadana som hos växter. Många av de ämnen vi har i kroppen är samma som hos växterna. Därför kan vi äta växter och bygga upp våra kroppar med deras ämnen. Om man jämför människor och svampar kan man se att 60% av generna finns hos båda grupperna. Man kan till och med se att svampar är mer släkt med djur än med växter. Allt detta sammantaget innebär alltså att allt liv är besläktat. Under mer än 100 år har alltså forskarna hittat massor av bevis på att livet på jorden faktiskt har förändrats hela tiden och ändras fortfarande. Evolutionen är alltså ett faktum.